jag skriker lite, han kan hålla. Det borde det läckigt, men... Visa gitta. Svansen var hon i antalet var det sådär till att han lägger upp svansen. Den ska ju bara hänga upp den bakbenen. Nu, det kan vara det här som gjorde att Felix inte svarade. Men så är han. Ja, det är så. Nu ser jag ju. Fan, det går ju rätt upp. Det kommer inte jag. Ska jag hänga sådär? Hur fan tränar man där?